Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Bioterms adventskalender. Och om jag ska vara helt ärlig, jag är inte jättetaggad. Alltså jag tycker egentligen helt okej, bra om Bioterm. De har många produkter som jag genuint tycker om. Men deras kalender brukar vara så dåliga. Alltså de har varit så dåliga genom åren att det har varit ett vandrande skämt vissa år. Och jag tänker varje år, åh men i år så kommer den att vara bättre. Och varje år så blir jag motbevisad att så är inte fallet. Med det sagt, jag har köpt Bioterms adventskalender. Jag måste ha någonting att öppna med. Den är tejpad på sidan, den har ett sticker här. Nej. Så. Med det sagt, åh vad gullig den var. Fast de har redan släppt allihopa sen. Jag vet inte om du ser här. Utan att, oh ja, det blir enklare för mig. Oh, jag ska nog ha den här komma på. Bara bing, bara bong. Oavsett så ska vi givetvis öppna den. Jag har köpt den här på Kix. Och jag lämnar givetvis en reklamlänk nedanför om nu mot förmodan skulle vara sugen på den här. Och jag som vanligt hoppas verkligen att den här kommer vara toppenbra. Men jag är tveksam, måste jag vara ärlig och säga. Så är det med det. Idag tänker jag att vi kör in i den här bara. Om du inte vet vem jag är, hallå. Jag heter Margareta, så här år köpte jag så många adventskalender för att hjälpa er att hitta rätt på den här marknaden. Utöver det, resten av året så gör jag adventskalenderöppningar, gör jag inte resten av året, jag gör sminkvideor. Och jag vloggar lite, och om jag får säga det själv så är jag en väldigt rolig prick. Så glöm inte bara att trycka på prenumerationsknappen om du gillar skönhet. Because you can find it here, for sure. Nu hoppar vi in på den här. Ett. Åh, hur gullig. Ja, det var ju kul att jag hade min lilla jävla spaten, annars hade jag ju ballat ur. Det här är Bioterms Life Plankton Elixir som är ett serum. Det är återfuktande, fokuserat på glow tror jag. Planktonen är ju typ deras här hero-ingrediens typ. Nice, helt okej storlek på ett serum. Alltså 7 ml är rätt standard. Och som sagt, jag vill vara positiv, men jag kan inte vara positiv när jag har sett hur dålig den här brukar vara. Kan vi prata om hur fin den är dock i år? Alltså den är superfin i år. Det har också varierat lite. Nej, 3 ska jag inte gå till. Oj, nu blir ni arga att jag direkt börjar fuska. 2. Vi har micellärvattnet som är kanon. Oj, vad svårt det var att få ut de här sakerna ur den här lilla bubbli. Det här är deras micellärvatten. Ett micellärvatten suger ju åt sig smink och smuts från huden. Som du kan slänga sen i papperskojen. Och det här är deras micellärvatten. 30 ml. Någonting säger mig att de inte har lärt sig någonting i den här kalendern. Oh, Lord have mercy. Kommer ni ihåg det året? Var det förra året? Nej. Det kan inte ha varit förra året. Det måste ha varit året innan. Inte nog med att vi fick asmå storlek. Vi fick samma i typ så här 15 luckor. Typ. Man bara... Why? Ja. Lucka nummer 3, Biosource. Det här är deras också från Plankton-serien, deras Biosource Purifying Foaming Cleanser. Och den här är mer för normal till combination skin. Den löddrar, den rengör ansiktet. You guys know the drill by now. Någonting som jag verkligen tycker om är Bioterm är att deras produkter luktar väldigt gott. Sen om man gillar parfym med hudvård eller inte, det står ni själva för. But I do find it nice sometimes. Okej, jag ska flytta de här minisarna någon annanstans. Lucka nummer 4 har jag här längst ner. Oh, lite mer Biosource. Och det är deras Hydrating och Tonifying Toner. Och den här är nice. Den är dock lite mer för normal till combination skin, så jag brukar använda den här i så fall på sommaren och inte så mycket nu på hösten och vintern, för då är den inte tillräckligt rik för min hud. Det här är samma typ av förpackning som vi har fått i alla år. Hittills samma innehåll som vi har fått i alla år. So something is telling me that this is the same as all of the other years. Purifying, nej. Hydrating och fortifying. Tone. Lite emulsion, vi har fått Life Plankton Sensitive Emulsion och det här är alltså en återfuktande kräm som de har tagit fram specifikt för sensitive skin. Jag skulle lukta om den är parfymsatt och det, oj då, nu har jag använt den, jag sparar den till mig själv då. Jag har aldrig sett den här sensitive varianten faktiskt, jag vet inte om det är någonting nytt. Väldigt skön konsistens. Luktar mycket alltså. Jag vet inte riktigt varför man gör sensitiv. Det är inte bara Bioterm som gör det. Varför man gör sensitiv serier med så mycket parfym i. För att parfym i hudvård är inte farligt i sig.
Men parfym i hudvård kan vara en väldigt stor irritationsmoment för väldigt många hudar. Och det blir ju då onekligen den här. Luktar det inte så gott eller? Man ska vara lite negativ. Man har ju nästan varit lite för positiv idag. Biotherms Hylla Pump Gel. Den har inte jag heller testat. Det här är alltså en moisturizing gel för normal till combination skin. Det här är inte gjort för mig, det är inte så konstigt att inte jag har testat det. Den luktade, men det är också då från deras Aquasource-serie. Gel. Moisturizers är ju i regel väldigt, väldigt trevligt för de som har olje- eller kombinationshud. De är liksom inte så rika och tunga för huden som klagar igen porer och så. Utan de är väldigt snälla och återfuktar. Ändå på djupet liksom. Det var nummer 6. 5 var det, 3 var det, 4, 2. Varför tittar jag på dem som jag har öppnat, snälla? Jag måste sluta filma mitt i nätten, hörni. 7 har vi här. Åh, den här serien gillar inte jag. Det här är totalt, nej jag bara skojar. Det här var inte den jag tänkte att det var. Jag bara skojar, jag tar tillbaka allting. Det här är deras oljerengöring som tar bort smink och orenheter. Och den är faktiskt trevlig. Jag kan inte ha den så jättebra runt ögonen, för att jag tycker att den irriterar mina ögon. Alla oljerengöringar är inte gjorda för ögonområdet, men om jag använder en oljerengöring, då är ju det för att jag vill kunna gnugga bort allting, vet, mascara, brynvax och så vidare. Och jag kan inte göra det med den här. Med det sagt så är den jättetrevlig på ansiktet, men jag, det finns någonting som gör att jag inte riktigt kan använda den. Åh, där. Den är här. Åh, ett bebis serum. Wow, ninja. Okej, vi har fått. Åh nej, nu börjar det. Åh nej. Nu börjar det. Ah! Har ni inte lärt er någonting, Bioterm? Vi har precis samma serum som vi fick i första luckan. I samma storlek. Ah, jag vet inte hur ni känner. Men jag vill nog inte öppna en adventskalender och få samma skit 3 luckor senare typ. Jag orkar inte, okej, nu tappade jag det nu. Nu har jag tappat det. Här har en liten jävla kräm. Förlåt, Bioterm. Jag gillar faktiskt ganska mycket av era prylar, men företag som aldrig lär sig, alltså. Vad fan vill ni att jag ska säga? Och hur fan ska man få ut den här? Våld och vaselin. Det här är Life Plankton i Eye. Jag tror inte jag testat den här. Det här luktar inget gott alltså. Det luktar faktiskt ganska äckligt. 5 ml ögonkräm, det är ändå fett mycket. Man använder liksom så här lite. Jag har redan tappat det nu. Jag kan inte. Kan inte komma tillbaka till det här. 10. Här är en kräm till med fin förpackning. Glasförpackningen. Det är deras. Åh, den här är jättebra. Det är Biotherms Cera Repair Barriärkräm. Och det här är för mig och min hud. Jag gillar också att den är guld. Eller guldburken. Nu jävlar i helvetet. Det är glasburk. Det här är en jätterik och härlig barriärkräm som jag tycker jättemycket av. Pulproppad med ceramider och andra saker som stärker huden. Gillar den jättemycket, går att använda både morgon och kväll. Hur många milliliter var det? 15 ändå, det gillar vi. Det tycker jag är lagom i en sån här kalender ändå. Om då alla hade varit det. 11. Och vi är essensen här och då, jajamän. Plankton, Life Plankton essensen. Man har den alltså innan serum, klappar in i huden för lite bounce och lite återfuktning. 12. Åh, här har vi den röda serien, den är poppis. Det här är deras Blue Therapy Uplift Day. Det här är väl deras anti-aging-serie om inte jag missminner mig. Det är alltså deras lite mer så här. Ja, men den ska. Åh, luktar så gott. Mm, 15 ml igen i den lyxiga lilla glasbörken. Men det här är alltså den serien då som ska vara lite mer för fina linjer och lyfta ansiktet. Det ska se så ung och fräsch ut. Ni vet. Som de säljer, så att säga. 12. Vad kommer efter 12? Inte 14 i alla fall. 13 kommer efter 12. Oh, Cera Cleanser Cream to Foam. Det här är en ganska ny rengöring tror jag ifrån Bioterm. I alla fall, jag har aldrig sett den innan. Alltså jag kanske såg den första gången i våras. Och jag har en sån här i fullstorlek. Jag har faktiskt haft den i badrumsskåpet. Jag tyckte att den var bra, jag tyckte att den var okej. Hade jag fått den igen så hade jag använt den igen. Men jag tror inte att det är någonting som jag kommer köpa. Men det är en väldigt, väldigt snäll rengöring som ändå löddrar. Många gillar ju känslan av en löddrande ansiktsrengöring så att det verkligen känns rent.
Men det kan betyda tyvärr att det tar med alla de naturliga oljorna och sånt, så det strippar huden och man blir lite torr och stram och så. Och det upplever inte jag att man blir av den här, så det här är faktiskt en riktigt trevlig rengöring om ni upplever att ni blir så där torra och strama av era små rengöringssängar. 14 har jag här uppe, det har vi redan bestämt. De har i alla fall bytt ut innehållet lite, för det finns en hel del saker som inte jag har sett innan. Det här är Bioterm Sika Nutri Cream Moisturizing Rich Cream Dry Skin. Den här kanske jag ska spara då. Jublish. Jag har inget att säga, för jag har aldrig sett den innan. Fint färg. Good for us. Bara det inte kommer fler dubbletter nu, för vet du, då kommer jag dö. 15, nej 14 öppnade jag nu, men var jag på 15? Har jag redan öppnat 15? Du, jag har så mycket småsår efter att ha öppnat de här kalendrarna. Var det 15 jag öppnade eller? Det är inte så lätt att se på de här luckorna. Kan jag säga, här borta är 15. Wow. Bioterm. Vad fan är du för något då? For younger looking skin. Ja, men vad är du? Åh, handkräm. Hand- och nagelkräm. Gud, de har gjort de förpackningarna på den då. Den är jättebra om det är samma sen innan, det kanske är en ny variant, I don't know. Men jag älskar den här storleken på handkräm i handväskan, så man slipper klonka runt på en stor jävla handkräm. Kul, den är, ska jag ha Maggisen. Den är från Maggisen till Maggisen. 16. Biosource Life Plankton Softening Foaming Cleanser for Dry Skin. Den här är lite lik den här, men jag skulle säga att jag föredrar den här nya Sika Cream Cleansern, eller Sera Cleansern menar jag. För den är lite mer mindre uttorkande. Den här är dock helt okej. Dock så tar inte den här bort smink, så du måste ha en oljerengöring med för att få bort det. Vi ska, jävlar vad vi ska rengöra oss och smörja oss i alla fall. Det här är från deras Home, alltså mans serie. Och ni vet att jag inte tycker att det är så kul att få. Om den här är typiskt marknadsfört till kvinnor, då vill inte vi ha mansprodukter. Och om den här är typiskt marknadsfört till män, då kommer inte de vilja ha den här kalendern, förstår ni? Så att jag tycker att det blir en litet problem. Alltså jag tycker att det är tråkigt när företag lägger in såna här homey-produkter, för att jag tror inte riktigt att det är målgruppen liksom. Det här är i alla fall deras Aqua Power Advanced Peel. I don't know, man. I don't care either. 18. Kroppskrämen är Pest Nice. Det här är deras Anti-Drying Body Milk. Och den här är så bra. Ska ni testa någonting ifrån Bioterm, så är det deras kroppskräm. Den är så jävla bra. Och det är en bästsäljare av en anledning. I love that for me. I'm keeping you. Jag ska smörja in mig vid dig när jag någon gång i natt får gå och lägga mig. 19. En till homie. Deras Force Supreme Blue Serum 18 ml. Jag gillar också att de största storlekarna är karprodukterna liksom. I don't care. Makes me sad. Det är liksom inte, jag har inte problem med att det finns kalendrar. Jag öppnar ju manliga kalendrar hela tiden, eller sådana som är marknadsförda till män. Men jag vill liksom inte ha det i min kalender. Hade jag bara, åh, andra advent. Serum för män. Pff. Nej. I don't want it. Vad var du för lucka? Jag vet inte ens vad jag rantade om. 17 eller? Nej. Det här är 23, 22, 24, 20, 21. Har jag redan öppnat 19? Var är det 19? Ja, jävlar i helvetet. Gick undan. Här har vi en till kräm på 20. Vi har deras Life Plankton Mask faktiskt. Det här är också, det här är en ganska härlig gelmask, och den här är superhärlig om man har varit i solen och så. Den är väldigt, väldigt lugnande och väldigt kylande. Which is nice. 15 mil också. Helt ok. Jag får nog, eftersom alla luckor är lite små öppna, så kan jag missa någon, så jag måste dubbelkolla sen. Vi har fått deras Night Spa. Biotherms Aquasource Night Spa. Night Balm. Så det här är en väldigt, väldigt rik och fet kräm. Så that's nice också, 20 mil. Den kan vi ju släddra på. Och den är verkligen lite mer, det är typ som en kombination nästan utav en moisturizer, eller en dagkräm och ett vaselin typ. Den är väldigt balmig, så man kan lägga överst typ för att låsa in allting. Vilket är nice. 22. En till glasburk. Det var ändå generöst av dem. Förutsatt att jag får ut dem då. Man vill ligga här då för alltid. Åh nej, är det samma? Nej, nej, nej. Nej, okej, jag bara skojar. Det är inte samma. Det är
Uplift Day, den här uppstramande serien, och Night. Och det är väl ändå kul så man kan få testa serien, tycker jag. Det blev inte värre än så med serumet ändå. Jag trodde det skulle bli mer katastrof och sådär. 23, läppbalsam. Får du se det, eller? Ja, det här är deras läppbalsam. De har verkligen gjort om sina förpackningar nu, ser jag. Jag känner nästan inte igen någonting för att jag läser vad de heter. Men deras läppbalsam är jättebra. Jag tycker jättemycket om den här, kommer jag också definitivt då att behålla. Jag sa det i någon tidigare video här bara för några dagar sedan, att vi har fått väldigt lite läppbalsam i år. Så jag är jätteglad att jag kommer fullständigt, för jag går igenom så mycket läppbalsam nu när vintern och hösten kommer. 20 öppnade vi, vad var vi? Vi hörs det, då är vi på 24 nu. Och där har vi en till glasburk. Och där har vi fått deras Blue Pro Retinol Multi Correction Cream. Det är alltså deras retinolkräm, och den har jag heller testat. Oh, den ser väldigt rik och härlig ut. Spännande. Det var ju minst sagt a little bumpy road. Men det var ingen katastrof. Det var faktiskt, det här är faktiskt en ganska bra, det är en ganska billig kalender, 995. Och så, hade de två manliga produkterna inte varit med och någon av serumen hade varit lite större, då tror jag det hade varit en riktigt stor förbättring för Biotherm. Kalendern är också jättefin och jag är onekligen både trött och lite grinig när jag spelar in den här. Så kanske är jag för hård, men det är lätt att vara hård på någonting som har varit så dåligt i så många år. Men den här är definitivt bättre än några av de åren vi har öppnat tidigare. Så det är på Biotherm. Så är ni sugna på Biotherm så tycker jag definitivt att ni ska kika in den. För er andra, skit i det. Tack för att ni kikade, glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen i min nästa video.